Tack för ordet, fru talman, och tack för svaret, statsrådet Tomas Eneroth. Att jobba med vägen är en viktig arbetsuppgift. Sen om man är på ett vägbygge eller om det är frågan om bärgning av ett trafikskadat fordon eller någonting annat, så gör man en viktig arbetsuppgift. Då är det också viktigt att den övriga trafiken visar hänsyn till de som befinner sig på vägen och slår av på takten och kör förbi försiktigt. Så är ju inte fallet idag. Pratar man med de som arbetar på vägen så upplever de en stor oro, för det går alldeles för fort och alldeles för nära. Man upplever bokstavligt talat att man kör av kläderna på kroppen. Och den 9 november så skadades en polis i samband med en haverist ut med E4 i Småland. Han var på en plats där en lastbil hade havererat. Det är oklart hur han har blivit skadad, men han fick livshotande skador i alla fall. Man visar inte den respekten för de som jobbar på vägen och har vägen som arbetsplats, utan man har bara fokus på att jag ska komma fram. Min första vinter på trafikpolisen höll på att bli den sista vintern jag upplevde. Vi var på en trafikolycka norr om Mariestad på E20. Och där kommer det en lastbil, en trailerdragare med alldeles på tok för hög hastighet och ska försöka bromsa in i den här olycksplatsen där vi befann oss. Det var 2 personbilar, de var på varsin sida av vägen. Och det jag hörde och reflekterade först, det var att det var någonting som small. Och när jag tittar upp så kommer en trailer emot. Som tur var så lyckades föraren att få upp trailern på vägen igen. Men det var bara metrar som var till godo. Hade han inte lyckats hade jag inte stått där jag står idag. Och den här situationen upplever väldigt många som har vägen som arbetsplats. Och jag fick ett mejl igår utav en människa som då uppenbarligen följer debatten och skriver så här: vi blev glada när infrastrukturministern gav Transportstyrelsen i regeringsuppdrag att utreda frågan, men vi blev mycket besvikna på resultatet som kom, som vi betraktar som inget alls. Det här kommer alltså från en människa som har vägen som arbetsplats, och så kommer det en redovisning vad som har skett ute på vägen det senaste året. Och det är en skrämmande läsning när man ser hur pass många tillbud och påkörningar på sådana här TMA-fordon. Ett TMA-fordon, det är sånt som har en stor kudde i bak. Och de har man ju ute på vägen för att skydda den som arbetar framför. Och det sker oerhört mycket påkörningar på de här TMA-fordonen, och det får ju andra konsekvenser. Dels så kan ju den som kör på givetvis skadas i samband med påkörningen. Men man vet ju heller inte åt vilket håll ett fordon tar vägen efter en kollision. Om det flyger åt höger eller vänster eller vad det nu tar vägen. Så att det här är ju en oerhört bekymmersam situation för de som är där ute. Och det skulle vara intressant att höra lite grann hur statsrådet resonerar kring det här. För att i min värld så behöver man se över både lagstiftningen och straffen för den som inte följer de anvisningar som är på en arbetsplats. För ska de som är där ute, som tar hand om skadade människor i en trafikolycka, känna trygghet och kunna göra sitt jobb på ett bra sätt, så måste de ha stöttning av politiken som ser till att skapa förutsättningar att lagföra den som alldeles uppenbart är likgiltig för andra människors säkerhet. Tack. Tack så mycket. Infrastrukturministern, varsågod. Tack fru talman. Det här är en fråga där Thomas Morell och jag är helt överens, vågar jag nog påstå. Jag är upprörd över det beteende som man ibland ser i trafiken. Bristande förmåga att respektera andra människor som faktiskt arbetar med att trygga våra vägar. Vare sig det är vägarbetare som ser till att förbättra standarden, upprätta mitträcken eller på annat sätt för våra gemensamma skattemedel förbättra säkerheten på våra vägar. Eller om det är bärgare eller andra som arbetar, poliser för den delen eller annan blåljuspersonal som arbetar vid vägarna med att rädda liv. Och så kommer det trafikanter som inte respekterar detta, blåser förbi. Och jag har också fått sådana vittnesmål när jag träffat trafikpoliser vid mina besök. Därför bereds nu förslag inom regeringskansliet om en höjning av maximistraffet för rattfylleri, för grovt rattfylleri och för grov olovlig körning.
Bara det är ju en väldigt tydlig signal om vad det är för hur samhället ska reagera vid sådana här sammanhang. Och Transportstyrelsen föreslår i den uppdrag vi gav till Transportstyrelsen flera åtgärder för att skydda de som arbetar både på och vid vägen. Bland annat så föreslås ett förtydligande i trafikförordningen när det gäller trafikanters skyldighet att visa hänsyn när de passerar en plats för bärgning eller liknande arbete. Och det är precis det vi behöver arbeta med. Nog är det viktigt med TMA-fordon på plats och nog är det viktigt att vi hittar flera olika sätt att skydda. Men det handlar ju också om det omgivande samhällets respekt för de insatser som görs. När det gäller räddningstjänsten kan vara bra att veta bra att höra för de som följer debatten här. Så har räddningstjänsten idag i stort sett obegränsade möjligheter att se till att en räddningsinsats är säkrad från övriga trafikanter. Där kan man spärra av, man kan utrymma platser, man har ganska goda möjligheter att kunna agera. Det är inte riktigt samma goda möjligheter när det gäller vägarbeten och där det finns ett intresse i att ändå trafiken ska kunna flyta för att inte ha för stora avspärrningar. Ja, då är det både TMA-fordon och andra skydd och hastighetsövervakning som är viktigt. Men därför också skärpning av till exempel trafikförordningen när det gäller trafikanters skyldighet att visa hänsyn. Det som Transportstyrelsen nu föreslår. Och inte minst höjning av straffen. Precis som det som nu bereds inom regeringskansliet när det gäller grov olovlig körning, rattfylleri eller för en del grovt rattfylleri. Så signalen måste vara tydlig. Och jag skulle ju uppskatta om fler deltog i den diskussionen om hastighetsefterlevnad. Jag får ju väldigt ofta vid mina resor propåer om att ett motstånd mot sänkta hastigheter. Och jag kan ibland förstå att en del som har vant sig vid att köra vid vägar med 90 kilometers hastighet att man inte gärna ser att man sänker hastigheten. Men på kortare pendlingssträckor ska man vara medveten om att en sänkning från 90 till 80 det innebär 50 sekunders tidsförlust. Så på en 3-milssträcka är det 2,5 minut vi talar om. Men sannolikheten att överleva i en olycka mellan 90 och 80 är väsentligt mycket större. Och bromssträckan minskar om det då skulle vara en bärgare, polisinsats, räddningsinsats eller ett vägarbete. Så vi får hjälpas åt att se till att skapa mer respekt och ordning och reda i trafiken. Både genom skärpta regler naturligtvis, ökade straffrättsliga möjligheter vid trafikbrott. Men också naturligtvis att också ha modet att argumentera mot de som kör för fort eller inte respekterar vägarbetare eller blåljuspersonal som faktiskt arbetar med att rädda liv. Tack så mycket. Thomas Morell, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack för ordet, fru talman, och tack för svaret, statsrådet Tomas Eneroth. Jag har läst Sekos rapport. De kom med en 2019. Jag ska inte läsa alltihop som står där, men jag ska ta några valda stycken i alla fall. Där deras medlemmar har fått förklara vad de upplever ut med vägen. Och då är det en som skriver så här: lagade vägskador på en Europaväg då en husbil passerar med sådan hastighet och så pass nära oss att backspegeln slog av mössan på min kollega. Detta trots ordentlig skyltning och TMA. Och en skriver så här: kört av backspegeln mot min arm och jag bröt armen. Andra skriver också att uttalade hot kommer ifrån bilister som inte accepterar att de blir tillrättavisade när de kör för fort. Det har skapats en attityd ute på vägen där man ifrågasätter säkerheten för de som har vägen som arbetsplats. Jag tycker det är bekymmersamt. Såg de här tendenserna lite grann när jag själv var ute på vägen, men jag lämnade ju polisen 1 december 2007. Så att det har hänt en del sedan dess. Men även då hade vi diskussioner med trafikanter som ansåg att de kunde göra i princip som de ville. Trots att vi stod på olycksplatser. Jag tycker det är bekymmersamt. Vad skriver man då i slutsatsen här på Seko? Jo, resultatet från Sekos medlemsundersökning är tydligt. Att arbeta vid vägen är förenat med fara för livet. 92% av de svarande på undersökningen menar att trafikanterna inte tar tillräckligt med hänsyn till det som arbetar vid vägen. 91% oroar sig för sin säkerhet och över hälften har varit med om minst en incident på deras arbetsplats under det senaste året.
står i slutsatserna här på Sekos rapport. Och sen kommer ju klon i det hela. Politiken i sin tur är ansvarig för att stifta de lagar som gäller i trafiken och därmed också vilka påföljder som ska finnas för det som bryter mot lagarna. Politiken i sin tur är ansvariga för att stifta de lagar som gäller i trafiken och därmed också vilka påföljder som ska finnas för det som bryter mot lagarna. De som arbetar på vägen ska känna en trygghet. De ska inte behöva oroa sig för att de åker hem i en trälåda på kvällen, utan att folk visar dem hänsyn där ute. Och är det så att inte information går fram till trafikanterna så finns det ett mycket bra medel att få dem att förstå att de gör fel. Och vi brukar kalla eller säga inom polisen när jag jobbar att bot ger bättring. Och då måste det vara förknippat med dyra böter om det är så att man inte följer det regelverk som finns och att man inte visar de trafikanter eller de som arbetar ut på vägen den respekt som de faktiskt förtjänar. Det var många bärgare som sa till mig att det skulle vara bra om vi hade blåljus på bilarna, för då skulle folk ha större respekt. Och då sa jag det till dem att det har ingen betydelse vilken färg det är på ljusen, för man bryr sig inte i alla fall. Och det var mer än en gång som vi fick stänga av trafiken helt och hållet, bara för att man inte respekterar detta. Så istället för att ta det lite piano och köra förbi så fick vi stänga av helt och hållet. Det finns en förbättringspotential här. Och politiken har ett ansvar för att hjälpa de som jobbar på vägen. Jag tycker vi ska ta det ansvaret. Tack. Tack. Infrastrukturministern, varsågod. Tack fru talman. Ja, och vi tar ju det ansvaret. Det är ju nu vi både för den delen ser till att vi har mer resurser till vägarbeten och till insatser vid våra vägar just för att öka trafiksäkerheten. I nationell plan så är det ju den största trafiksäkerhetssatsningen någonsin för att se till att ha mitträcken med ATK-övervakning, automatisk trafikövervakning med hastighetskameror, med andra typer av skyddsinsatser just för att rädda liv. Men visst, 2015 till 2019 så var det 3 personer som omkom i samband med att de utfört arbete på och vid väg. Samtliga omkomna har varit män. Och de har varit mellan 40 och 55 år gamla och de har arbetat inom räddningstjänsten. Och den tredje var en flaggvakt i detta sammanhang. Det är 3 människoliv för mycket. Och det är ju därför som det är så viktigt att både med, som vi nu gör, översyn av det straffrättsliga regelverket vid trafikbrott, att kunna höja straffen, men att också kunna föreslå åtgärder för att skydda än mer de som arbetar vid våra vägar. Till exempel genom ett förtydligande av trafikförordningen när det gäller trafikanters skyldighet att visa hänsyn när de passerar en plats för bärgning eller liknande. Och naturligtvis att se till att vi också som opinionsbildare agerar och argumenterar och talar om vikten av att faktiskt hålla hastigheter. Att inte mobilsurfa under tiden för att tappa i uppmärksamhet. Genom den lagstiftning vi nu gjort så är det straffbart och kostar böter. På det här sättet arbetar vi successivt för att se till att öka säkerheten. Både för de som är på våra vägar och vid våra vägar. Det är ett framgångsrikt arbete ska jag säga. Det är ett av skälen till att man valde att lägga den stora internationella trafiksäkerhetskonferensen faktiskt under detta året i Sverige i februari. Och där man kunde enas världens länder bakom The Stockholm Declaration, där ett program för att minska dödligheten i trafiken utvecklas. Och där väldigt många länder nu ser på Sverige som ett föredöme. Vi under nollvisionens process faktiskt har lärt oss att både ha tydliga regler, straff, men också utforma infrastruktur på ett sätt som gör att det inte leder till dödlig utgång. För det är också den läxan vi har lärt oss. Människor gör fel. När man gör fel så ska det få konsekvenser. Men när man gör fel i trafiken ska det också vara på ett sätt som inte kostar människoliv. Och det är utgångspunkten för hela det trafiksäkerhetsarbete som just nu pågår. Där är vi framgångsrika, men jag delar Thomas Morells uppfattning. Vi har mycket kvar att göra, inte minst under senare år när det gäller respekten för de som arbetar vid väg. Där har vi en gemensam opinionsinsats också att göra. Tack så mycket, Thomas Morell, Sverigedemokraternas slutanförande. Varsågod. Tack så mycket för ordet, fru talman, och tack för svaret, statsrådet. Det är mycket vi kan göra gemensamt. Och det kan ju vi göra var och en av oss
när vi är ute på vägen genom att föregå med gott exempel i allt det vi företar oss. Men det finns ingenting som är så bra utan att man kan förbättra det. Och även om 3 döda under så pass lång tid är en hyggligt låg siffra, så är den ändå för hög. Sen har vi ju det bekymret också med att man kan få skador som man lider av resten av livet. En bruten arm kan låta lindrigt, men det kan också skapa en situation där armen kanske är obrukbar. Eller man tappar kraft i den och man får ett kraftigt slag. Jag har själv suttit ut med vägkanten och försökt att trösta människor som har varit ute för trafikolyckor. Jag har varit på olyckor med dödsfall. Jag vet vad det innebär för människor som är drabbade av svåra trafikolyckor. Och jag har haft ett långt engagemang i att försöka höja säkerheten för alla trafikantformer. Men också för de som jobbar på vägen och har vägen som arbetsplats. Och jag har själv haft vägen som arbetsplats i 12 år. Så jag vet vad det innebär för de här människorna som jobbar där ute. Och för er andra som kanske inte har varit ute i den miljön, så titta på de här programmen med Vägens hjältar eller Frusna vägar, så får ni se hur vardagen är för de som utför bärgning och räddningsinsatser ut med vägen. Och det är mer än en gång där de får hoppa åt sidan för att andra trafikanter inte visar hänsyn för det arbete och de insatser som pågår för att rädda liv och hälsa. Och en dag så kan man faktiskt ligga där själv. Jag brukar säga, vänd på spegeln och titta på dig själv. För en dag så kan du ligga där själv och behöva hjälp. Det skadar inte att man har det i tanken då och då. Tack för ordet. Tack så mycket. Infrastrukturministern, slutanförande, varsågod. Tack för ordet, fru talman. Tack Thomas Morell. Det här är en fråga där vi inte är oense. Tvärtom så är det viktigt att fler faktiskt tar sitt ansvar och argumenterar för att vi ska visa respekt och hänsyn i trafiken. Jag vill ändå passa på att säga, just när det gäller vägarbeten är det viktigt att komma ihåg, det är 164 miljarder kronor som ligger i nationell plan för att förbättra våra vägar och öka både väglaget naturligtvis, men också trafiksäkerheten. Och vi har ju under de senaste åren också skjutit till ytterligare resurser i budgetpropositionen för att just förbättra vägkvaliteten. Det är en viktig del i att säkra trafiksäkerheten för alla trafikanter. Men då ska vi komma ihåg att de som utför den här förbättringen, de som genomför insatser som vi vet räddar liv genom att vägarna blir säkrare, det är våra vägarbetare. Och jag har också läst Sekos rapport, och Seko gör ett fantastiskt arbete i att påvisa, inte minst genom sin fackliga skyddsverksamhet och skyddsombudens viktiga arbete, påvisa vilka risker som finns och vilka vägar som vi kan gå vidare med för att öka säkerheten vid vägarbeten. Och det har varit viktig inspiration när vi nu har gett uppdraget till Transportstyrelsen som har återkommit med ett antal förslag. Det är viktigt också när vi tittar på användningen av TMA-fordonen och ser till att vi kan öka möjligheten att använda dessa vid flera olika insatser. Och jag tror att det är en viktig utgångspunkt. Vi kommer att fortsätta renovera och förbättra standarden på de svenska vägarna. Och det kan säkert både Thomas Morell och jag och andra som kör bil vara glada åt. Men då ska vi komma ihåg vid varenda tillfälle att det är några som har utfört den vägarbetet. Det är några som ser till att vägen blir bättre. Låt oss värna dessa. Ta det lugnt och försiktigt i trafiken. Men också se till att de som bryter mot dessa regler får också kännas vid de straff det innebär.